Hej, hallå allesammans, det här är Johan. Och välkomna ska ni vara tillbaka i SSP. Jag har inte riktigt hunnit lägga av mig saker mellan detta avsnitt och förra. Vi har en Blaze Rod, så den kan vi försöka... Nej, vi kan nog inte göra så mycket med den. Eller kan vi? Så vi kan ha Brewing Stand, Extra Dimensional, Lava, Printing Press. Jag är lite sugen på att bara göra det. Vänta, 22.47. 22... 47. Här har vi kanske. Nej. 22.47. Kom igen, då borde den vara här någonstans. Ah, ja, det kanske tillhör fast den kostar en hel del. Men vi måste ju nästan göra detta. Jag vet inte vad, detta är fruktansvärt impulsivt. Och det kanske inte är särskilt bra. Vi får se. Jag kommer behöva slabs. Okej, hur var det nu? Vad har vi där? Vad saknar? Två armbitar. Nej, ännu. Se, ifall jag lägger ut det. Och så, jag gjorde en pressure plate, lols. Du behöver inte denna då, antar jag. Okej. Så se, nu då. Ge mig en printing press, yes. Vi säljer den här. Wow. Jag har absolut ingen aning om vad den håller på med. Men den ser awesome ut, så vi får... Vi har den i alla fall, vi försöker göra någonting med den sen. hur som helst. Det där känns jättedumt nu. Ja. Det får det väl vara. Yes. Så. Vad vi vill börja göra nu är... Electron. Får se. Farm. Come on. Det här är inte alla form. Här har vi. Farmblock. Och vi vill ha utav Nidabria. Och då behöver vi koppar och vi behöver tin electron tubes. Right. Så, var är min thermionic fabricator? Ah, just det, här har vi den. Vi får se, vi kan ta bort denna. Vi har det bara på oss. Sätt ner den. Och nu kommer vi behöva... Hur många kommer vi behöva? Cirka 2 stack, säger vi. Låter bra. Jag har inget glas. Nope. Jag har glas. Det är lite. Här har vi sånt. Vi skulle nog kunna... Vänta, för vi behöver... Jag vet inte. Vi får se ifall vi klarar oss på detta. Så
Se hur långt det kommer i alla fall. Okej, okay, så vi lägger i glas. Sedan kommer vi också behöva en viktig ingrediens i tin electron tubes är att man faktiskt har tin. Eller tin. Så tar vi lite sånt här. Vänta, det är inte så man sätter det så. Och sådär. Och så har vi någon... Nope, jag har ingen smörja i dem. Då får vi skaffa lite. Let's go! Och så kommer de värma upp så kan vi skörda det här. Dum-dum-dum-dum. Då får vi 12 vete. Vi bör... Så jag vet inte om ni vill att jag ska göra detta för det kan räknas som ett rätt så uttjatat ämne. Ifall ni vill att jag ska gå in på Computercraft. Jag vet att det är många som älskar det. Det är många som inte hatar det men tycker det är lite tråkigt. Jag står någonstans i mitten utav de två åsikterna. Så ni får gärna säga vad ni tycker. Vad ni tycker jag ska göra åt det. Så ska vi se. Har den börjat... Oh, jäklar vad den använde upp det fort. What? Ah, oh, just det, för vi pumpar ut det. Just det, så är det. På med. Come on. Åh, oh, det här kommer inte alls vara nog. Se, hur ligger vi till? Vi har 12-13 diamonds. Okej, right. Då tror jag att vi gör så här. En till sån. Och sista där. Och så jag måste lägga om med detta och detta. Nej. Där ska det säkert vara. Perfekt. Och nu är bara frågan var vi hittar sand. Jag menar, jag skulle bara kunna sticka över hit och skaffa. Vilket är någonting jag tror jag kommer göra. För jag tänker inte bo kvar här särskilt länge. Jag hade gärna försökt sätta upp en ny bas. Och ja, det skulle jag i så fall göra en bit bort och försöka skaffa lite så här rails mellan och sånt. Skulle väl låta kul. Vänta, har vi Mistcraft? Det har vi inte. Okej. Okay. Ja, ah, precis, då börjar det bli natt. Så klart. Men i och med att jag då inte ska bo kvar här tills jag vet inte, jag blir gammal och gråhårig. Så så jag tänker att det inte gör så jättemycket ifall jag liksom plockar isär terrängen. En aning. Men ja, som sagt, vi får se. Så istället får vi sätta dessa. Kan dela upp detta. Så. Och så kommer vi behöva... sådär och sådär. Så kommer vi behöva få glas. Och hur många elektrontyps hade vi nu? Jag antar att all värme här har stuckit ut. Yes. Okidok. Mm.
Vi har en hel del saker att pulverisa in, ser jag nu också. Jag satt aldrig riktigt upp ett system för att göra detta. De flesta gör ju det. Jag kanske borde försöka göra det. Men jag tror jag kommer göra det. Jag kommer nog då försöka få igång detta. Och sen i och med att när jag har fått igång detta, då tror jag att jag kan dunk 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 ord. Då hade jag kunnat sätta upp någonting här möjligtvis med electric engines. Möjligtvis, möjligtvis. Men jag vet inte. Så, sätter vi igång det här maskineriet. Och så börjar vi med tin. Snälla, sätter jag med tin. Varför ska man aldrig ha det man behöver? Ja, här. Nej, det är LED. Silver, tin. Jag kommer inte komma långt, eller hur? Stäng av det där. Okej, okay, så säg att jag har 56, det blir 28. Ifall jag snabbt... Oj. Ifall jag snabbt gör lite matematik. 28. Upphöj till... Okej, vänta. 7. Jag kommer inte så långt på 28 blocks. Iron, lead, silver, gravel, stone, tin. Jag antar att jag kan ta bort den. Och så kan jag sätta ut min pulverizer. Och så kan vi slå på det där. För det är lite cool i, ja. Vänta. Jag såg. Okej, vänta. Eller ja, det är i sig lika bra att vi gör det. Ge mig. Okej, perfekt. Nu ska vi se. Nu så kommer vi börja rocka. Okej. Så ifall jag säger att jag har... Okej. Kommer behöva lite kol. Så lägger vi in cirka så mycket. 2 kol i dig. 2 kol där. Och sen så 4 kol där. Okej. Det här känns bra. Det här känns riktigt, riktigt bra. Fast nu kommer vi bygga upp lite av en power oversupply. Ifall jag tar ut dessa så kommer vi inte göra det. Och då ska vi göra så. Så har vi jämna antal. Sprids jämnt och bra, det är perfekt. Ja, vi kommer klara detta. Se, varför har jag massvis med... Jag har massvis med saker här. Nu kommer jag nog ihåg varför. Får se. Det är baksidan, det här är under och jag vill sätta dessa som... Så vill jag sätta det som, va? Jajamensan! Och nu så kommer det börja pumpas in hit. Kommer jag så pumpas in hit? Jag sa pumpas in hit. Eller så hamnar det någon annanstans. Där kommer det! Perfekt! Och in är precis. Draina ut. På power supply. Vi kommer ha en del kvar, men det gör mig inte så mycket. Okidok. Stannar precis på 800. Då tar vi bort denna. Krunk. Och så i med den. Krunk. Och så... I med det. Och så boom. Och så i med glas. Och så ska vi se. Ifall vi sätter så här.
Så där, så låter den hetta upp. Lite hot stuff. Och så... ifall ni vet vad det här är, skriv gärna i kommentarerna. Ska jag försöka läsa dem. Är det någonting jag ska typ klicka på? Där? Nej. Jag tänkte först liksom, kan jag göra min egna tidning eller någon sån här typ dagbok eller någonting, jag vet inte. Men jag vet inte om det är så. Men som sagt, skriv gärna ifall ni vet. Får se. Hur mycket jag lyckas få nu. Jag har inga tin här, insåg jag nu. Jag har bara brons och kopp, okej. Det är tur att jag inte började sätta ihop sånt. Sen kommer jag också behöva circuit boards och sånt. Sånt roligt. Så. Kommer inga fler? Okej. Om jag ska vara ärlig, trodde jag att det skulle komma lite fler i alla fall. Och nej, det så kan vi inte göra. I med det. Kom igen. Hur? Där har vi. Okej, vad är det mer vi sen kommer behöva? Sen kommer vi behöva planks och koppar. Koppar har vi, det ser jag massor av här. Frågan är ifall vi har tillräckligt. Vi kan sätta lite koppar på smältning också. Ifall vi tar det. Sådär. Skaffa lite sånt. Och så kom igen. Kom igen, dessa kommer snart att brinna ut. Come on. Ja då. Hur mycket får vi då? Tin. Okej. Ja, vänta. Vad håller jag på med? Vi är klara. Vi är absolut klara. Nu har vi i alla fall tin så det räcker. Ge mig lite iron där så kör jag slut på det. Tillbaks med det där. Och sen så ska vi se. Så, jag vill nu ha till exempel så här, så här, så här och så här, så får jag farmbox. Yes. Och så vill vi ha mer av det här. Så då. Och så lite mer trä. Kom igen, trä. Har vi inget trä? Ah. Aj, aj, aj. Det här kommer ha en oändlig process. Känns det som. Kom igen nu. Vad är det här? Plank. Du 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 plank. Och hela tiden liksom hitta själva rötterna, för det finns inga rötter i Minecraft. Vilket är lite synd. Är här en grotta? Nej, det är det inte. Oh, här har vi skumor. Ännu mer skumor. What? Jo, den har jag nog haft.
Jag tänker ifall man hade kunnat haft rötter eller hade varit typ jätteträn i Minecraft. Det hade varit rätt coolt. Enligt min åsikt då. Men det är inte jag som gör spelet. Så. Istället. Så. Och nu. Äntligen kanske. Eller just det, vi behöver inte mer koppar för tillfället. Så nu, allt jag behöver göra är att sätta det där. Mina electron tubes där. Koppar på varje sida och det där. Ah, kom igen! Elva. Och ja! What? Jag behöver 6 bitar till. Så det där, det där, det där. Och så bang bang boom. Äntligen. Där har vi det klart. Då behöver jag inte med det här glaset. Får se, vi ställer upp lite. Detta behöver vi inte. Tänker jag sätta ut. Steg behöver vi inte. Och nu ska vi se. Ja, jag behöver sätta bort det här. Mitt netherrack. Så, nu borde vi... Vi borde se ut en bra plats för det här nu. Och jag tror jag vet ungefär vad jag vill ha det. Om jag ska vara ärlig. Simma. Okej. Äta bör man, annars dör man. Och så jätteskumt korsgrej. Jag vet inte varför jag var tvungen att göra det där, men det var jag tvungen att göra ändå. Okej, detta har växt jättebra, så ja. Okej, och sen så här växer det på. Och ungefär här skulle vi kunna ha den. Wow! Stod du upp i trädet? Okej. Så där. Då hinner vi nog kanske bara sätta upp detta och sen får vi nog ta avsluta. Så ifall jag nu vill ha 4 i, det där ser jätteskumt ut. 4 i höjd måste man ha. Så vill jag ha det, gräva ner det. 2 block. Så, okej. Nu ska vi se. 4. Gånger 4 gånger 4. Så borde vi kunna använda alla 64 av våra blocks. Det där ser verkligen skumt ut. Och så sista lagret. Nej, vänta, vad håller jag på med? Jo, så, ja. Och så FORMAS! Tada! Så, i nästa avsnitt så får vi försöka... Vi försöker liksom, nu håller jag på att tappa bort orden igen. Då hade jag tänkt att vi skulle försöka sätta upp så att detta tar, tar peat. Och sen så får vi börja lägga ut Bogarth.
Och när vi sen har fått igång det så behöver vi också Pete Engines. Ja, såklart då byta ut lite blocks och sånt va. Så hoppas att ni tittar då. Tack så mycket för att ni tittade nu, idag. Och så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!